Ronny Svensson. Ja. Eller om du fick välja en karaktär i Star Wars, vem skulle du vara? Det känns väl som att fysiskt skulle vara Chewbacca kanske. Mm. Vad tycker du om den här nya personen, Kylo? Kylo Ren är ju den stora, stora favoriten för min son framförallt. Det är ju liksom Darth Vader för mig naturligtvis, som jag växte upp med och så. Och han gick ju runt i Kylo Ren-dräkt på den lilla specialvisningen och så. Så att, ska vi förklara att det här är film nummer 8? Ja. Är det? Och ja. Den ligger inte i början eller slutet på... Nej, det här är ju då den tredje trilogin. Ja. För det som kom förra året, den här Rogue One-filmen, den är ju utanför det här. Utan vi ska ta och titta faktiskt på några sekunder ur den förra filmen för 2 år sedan. Tänk vad tiden går. Vi satt här. Den som heter The Force Awakens, som då... sammanbländade då det gamla fina med Han Solo och Leila och Chewbacca och Artur Dito där, med de nya karaktärerna då, Rey, den här supertuffa härliga tjejen, va, som liksom riktigt så, och Finn, spännande, en stormtrooper som deserterar till goda sidan, och så han snyggingen då, Poe, som stridsflygaren ni vet, som är lite grann den nya Luke i fråga om att vara modig och tuff och tjusig. Så att det var ju det som... Och den gav jag 5 solar här. Alltså jag tyckte den var helt makalöst bra. Alltså den har jag sett 2-3 gånger nu. Och sen har det gått på... Så nu tittar vi på 30 sekunder. Har vi fått loss den. Ur den Force Awakens. Så kan vi få lite känsla för feelingen. Ja. Nothing will stand in our way. I will finish what you started. There are stories about what happened. It's true. All of it. Man får lite rysningar. Ja, den är så bra. Den är så ödesberättad. Jag har inte mycket hår, va? Men det reser sig bak. Men experterna säger också att den här tog tillbaka liksom det här realismen. Ja, och det är allvarsamt på något sätt. Va? Och jag älskar den här filmen. Alltså, men den det där är en gammal film vi pratar om. Det är gamla filmen. Nu har det kommit, kommit då den nya, just det, som heter The Last Jedi. Och den förra då, den som vi säger förra, den avslutades med en riktig cliffhanger när Rey kommer till den här gröna ön. Jag tror med på Ilansplän också. Och där vände sig Luke Skywalker om. Och så tog den slut, man bara... Måste jag vänta? Och så kommer den här då. Och här är ju så mycket teorier om Rey, vad hon och kraften, vad blir av henne? Kommer hon att gå över till en mörk sida? Kommer Kylo Ren att inse efter det berömda fadersmordet att liksom, han måste bli en god människa? Alla sådana här frågor... Ingenting av det får vi riktigt svar på, faktiskt. Därför att det ska komma en tredje film. Det ska komma en tredje som J.J. Abrams tar tillbaka och regisserar istället för din favorit Rian Johnson från Breaking Bad. Men vi tittar på en sekvens som vi klippt ihop här som får lite känsla igen för hur det ser ut i Last Jedi. Something inside me has always been there. And now it's awake. And I need help. I've seen this raw strength only once before. It didn't scare me enough then. It does now. Let the past die. Kill it. That's the only way to become what you were meant to be. We are the spark that'll light the fire that'll burn the First Order down. Come on! This is not going to go the way you think. Ja. Du känner ingenting? Nej, faktiskt inte. Jag känner så här, smart att lägga in mycket djur. För då kan man sälja gosedjur som julklapp. Det är det som är grejen. Det är det jag har emot filmen. De här
någon slags släkting till lundefåglarna här som är med och är liksom comic relief här, va? Och de här crystal critters som ser ut som rävar, kristallrävar. Jag har problem med det, alltså, men framförallt har jag problem med den humorn som inte kommer fram här. Det har vi sett innan, men när vi såg filmen så reagerade både jag och grabben, just sonen, på detta. Att de här humorgrejerna som kommer, lite sådana där prylar när någon försöker skjuta ihjäl någon. Och, alltså, jag gillar inte riktigt det. Alltså. Man känner också med den här djuren att den vänder sig lite till de yngre. Det är ju tyck och smak, eller är det något fundamentalt? Ja, alltså, det är ingen större fel. Jag ger den här, kan jag säga en gång, det är 3 solar för den av mig. Den får betyget bra, men jag är inte, jag trodde att den skulle stiga upp och vara mera som den förra, som är mycket mer allvarsam och så. Och det är glädjande att det är mycket Carrie Fisher i filmen. Och det är ju ledsen, den är ju tillägnad henne naturligtvis. Så det finns mycket av henne och mycket av Luke. Som ju avled, ska vi säga. Så är det ju, va? Och så sorgligt är det. Men jag kände liksom att jag är ändå lite mer besviken. Jag har märkt, alltså, det är många har sagt likadant sen jag läste på kvällen sen Varietys recension. Vi var ganska överens. Att kanske de där komiska... De där grejerna. Vet vi. Men... Okay. Absolut sevärd, utan tvekan. Då avslutar vi med en lite mer lyftande då. Underbart. Yazoo-festen. Bandet Oddjob. Jag vet inte om de har varit gäster här. De är fantastiska. Det är ju så här jazzig funkband. Det här är en halvtimmes för de allra minsta. Helt dialogfri. Svänger musik om hur alla djuren runt om på jorden samlas på en stor fest och... Ja, lite spännande med flodhästen som söker vatten för han är svettig och fisken som möter på hajen i havet, lite som eran film Doris. Underbar film. Titta här får du se och lyssna och njut. Hur länge håller de på att partaja här, djuren? Alltså, de håller på att partaja. Detta är faktiskt ur slutscenen. Jag fick loss en scen och visa här i slutet. Kolla. Oj, här är en annan dramatisk. Det här är, ni hörde ju själv, det är alltså gruppen Oddjob. Världsklass på svensk jazz utomlands också. Som beledsagar oss i den här filmen. Så det är 4 rejäla solar i den här filmen. Men de snackar också. Nej. Det är bara dans. Det är bara 30 minuter av bara underbar musik. Ankan som kommer, då kommer ju wah, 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 du vet va. Ja, gjordes musiken först eller gjordes den när de tittade på bilden? Jag tror att det här är kollaboration, att de gemensamt har gjort, skapat detta tillsammans. Så att, ja. Hur lång är det? Tack Ronny. Halvtimme var det. Lagom.